den här filmen kommer att sluta med mig naken, blöt och frysande på isen här bakom. Men först, lite grann om issäkerhet. Alltså, absolut viktigaste grejen när du är på isen, isdubbar. Gå inte ut på isen utan dem. Gör det till en vana. Alltså, för att när man plumsar igenom, vilket jag kommer göra snart, så det är jättesvårt att ta sig upp över iskanten när man inte får tag. Och det är det som är isdubbarnas poäng. I will show you soon. Näst efter det så tycker jag i alla fall jag att möjligheten att kolla isen, alltså se vad är det jag står på just nu. Och då kommer ju liksom ispikar in. Det här är inte skidstavar. De är mycket tyngre, de är framförallt styvare och spetsen är ju liksom, ja du ser. Det här kan man harponera en blåval med om man vill. Men det är ju liksom alltså att när du liksom drämmer de här i, då får du ett ordentligt håll för ett test. Och de liksom så här, de äter sig ner i isen. Så att näst viktigaste grejen, ispikar. Och som sagt, inte stavar. Apropå pikar, så är det liksom en viktig grej. När du har dem, aldrig den här. Alltså uppåt, bakåt. För då har man inte reda på vad den där spetsen är. Utan vad man ska göra, eller som jag tycker är också artigt, är neråt framåt. Här. Dels har man koll på vad spetsarna är. Och sen så är det ingen risk att man liksom råkar sticka ut någons ögon med dem. För att de här är vicious. Men de är bra. Så neråt framåt. Andra rekommendationen är liksom hjälm. Den är inte superviktig. För att när man åker långfärdsskridskor så har man en ganska annorlunda åkbeteende. Än om man jämför till exempel med skidor, cykel eller för den delen ishockey. Det är väldigt sällsynt att vi okontrollerat ramlar. Men det kan hända, så varför chansa? Så ha hjälm. Okej, nästa grej, om inte jag slår ihjäl mig fullkomligt på det här, det är ryggsäck. Yr i huvudet. En långfärdsskridskoryggsäck, den har lite fler egenskaper än en vanlig ryggsäck. Först och främst bland dem är grenrem, det här. Let me show you my ass. Och den är liksom så här, det hindrar ryggsäcken från att, när man plumsar igenom, så hindrar ryggsäcken från att poppa upp över axlarna. Och när man ska försöka ta sig ur det här blöta kalla hålet, då behöver jag ju använda armarna för att liksom använda ispikarna, isstubbarna. Och om jag då har ryggsäcken som trasslar in det här uppe, så är det skitirriterande. Och jag ska ju visa hur jag har packat den här sen. Och det gör ju att den poppar ju verkligen upp. För jag har en dry bag i där med mina extra kläder. Så att den är en gigantisk boy just nu. Den andra grejen är den här anordningen här. Och den här remmen som karbinen sitter i, den går ner till mitt midjebälte. Och där sitter den fast. Sen har jag karbinen som sen går vidare upp till den här remmen som sitter fast i mitt säkerhetsrep. Som är också den där. Det gör att om jag rycker den här, till exempel min kompis går igenom, jag rycker den där, då kan jag kasta direkt så fort jag har osäkerheten. Om jag ramlar i vattnet och jag har sinnesnärvaro nog, så kan jag, dra loss den här osäkerheten och dränga iväg den till min kompis. Andra aspekten är ju att om min kompis är betydligt mycket snabbare än mig och kastar sitt rep, då kan jag snabbt bara haka i den här karbinen i hans rep, eller hens rep. Och så kan jag jobba med isdubbarna. Och då får jag liksom lyfthjälp. Då lossnar den här och jag får draghjälp utan att jag behöver hålla i det. Och det är faktiskt en rätt nifty feature. Så huvudsakliga featuren med en långfärdsskridskoryggsäck. Grenrem, gärna karbinfäste och draghjälp. Och stora fickor för att kunna sätta fast linan. Okej, jag tänkte jag skulle visa lite grann bara lite snabbt hur jag har tänkt med mina reservkläder. Så den här ryggsäcken är inte vattentät. Nu ska jag inte vara i vattnet så länge, men jag har packat allting i en dry bag. Och den har jag medvetet försökt få in så mycket luft i som det bara går. Sen har jag min teori för vad som händer efteråt är ju att
Jag blir väldigt varm, så jag behöver inte ha så mycket varma kläder, men jag behöver skydda mig mot vinden. Och jag behöver framförallt byta allt. Så nu har jag lyxat till mig. Jag tar med mig en handduk. Idag vet jag att jag ska bli blöt. Så jag har utgått från mina regnkläder. För att de är bra, de är täta och vindstoppare. Tar inte så mycket plats och väger inte så mycket. Så regnbyxor, regnjacka. Som liksom huvudsaklig skal. Och det är ju liksom så här, här tänker jag vikt versus effekt. Alltså jag har mycket varmare kläder, men de tar för mycket plats. Sen har jag ett mellanlager. Och det här är liksom sån här mikroflisställ. Och det är ju liksom för att distansera regnlagret bort från kroppen och få en luftficka. Och sen närmast kroppen så har jag ett superställ. Sån här merinoull. Bara för att liksom så här, få upp värmen fort. Och sen kunna, jag kommer ju knappt hinna torka mig. Eller jag kommer inte vilja. Sen extra kalsonger, strumpor, socker, mössa, vantar. Och sen det här får man ju liksom så här reglera lite grann beroende på vad det är för tur man ska ut och göra. Alltså nu har jag utgått från idag när det är liksom så här, ja, men det är knappt en, ja men det är väl en plusgrad eller någonting. Det är inte så där jättekallt. Men ska man ut och det är kanske 10-15 minus, ja men då får man nog fan trycka i mer och få, så att man har ett bättre kit. Och här försöker jag ju vara smart. Den här behöver jag sist. Regnkläderna behöver jag näst sist. Den behöver ligga på sån där, så jag åker ner sidan. Sen ska jag lägga efter det, den här mellanlagret. Och sen överst kalsonger får vi nog klara oss utan. Och sen överst handduken. Sen tänkte jag att min tanke är att jag står på mina gamla blöta kläder. Bara för att distansera mig lite grann från isen. Och sen när jag ska få i den här. Så stoppar jag i den utan att stänga. Så jag kanske kan få i lite mer luft sen. För det är ju verkligen, det här är min flottör. Så nu är det bara stänga och sen mentalt förbereda sig för att hoppa i en isvak. Det här blir kul.